31 ton eller 31 ton. En funktion har följande teckenstabell. Vilka lösningar har ekvationen y prim lika med 0? Då har vi och där då x är lika med negativ 2 och x är lika med 3. B. Ange typ och koordinater för funktionens extrempunkter. Så har vi negativ 2 och 4. Och sen vi har 3 och negativ 2. Så. Jag har typ, det här är, den här går upp, den här går ner och den här går upp igen. Så den här måste vara, vad heter den? Maximi. Punkt. Och det här måste vara minimipunkt, därför den går ner så. Minimi. Punkt. Okej, okay. Så har vi C nu där nu då. Vi skulle sketcha, så här är vårt C. Okej, okay. När det är negativ 2 har vi 4. Negativ 2 har vi 4. 2, 3, 4, där har vi. Och sen har vi 3, negativ 2. 1, 2, 3, negativ 2 där. Och det skulle säga, den här skulle gå ner, gå upp först, så. Ja, ser ut så i alla fall. Skulle se ut så. Mm.